Ja, viktigt med starten i matchen för Tingsryd och även starten som varit ett fokus för Västerås. Fokus också, ska vi lägga också nämna domarna, Daniel Wessner, Tisinghet Lundqvist, Sjöberg och Henriksson. När vi gör oss redo då för att starta matchen mellan Västerås Tingsryd. Pettersson då för Kvartopping. Engstrand finns med på bortre då. Gursic med mål har vi till Västerås Topping. Allan Stegsrupic. Västerås. Kangas då får med sig pucken. Gabriel Kangas i mål. Bra första pass. Skydda pucken med en Lagerberg. Svagare, nummer det här underläget, Gunnarsson. Trängd och Bergman spelar på öppen yta, Jansson i mål! Olsson för just Harjo då, Åkerström. Man ställer upp på nytt, minuten kvar utav nummer det här överläget. Åkerström lyfter på mål! Och det kommer i nummer ett överläge. Mitchelson då som vinner tekningen för Gursic. Som lite mer på att de ska poäng just i nummer ett överläge. Olhaver får möjligheten i mål! Gustav Olhaver med sitt andra mål i nummer ett underläge den här säsongen. För vänster tekningen så Lundegård skickar undan den där Olhaver. En fin individuell prestation, lyfter den där förbi. Eget nummer ett överläge. Jagar första powerplay-målet för kvällen. Nu då kan man ställa upp. Skottförsöket i mål! Det går väl direkt in. Med tredje perioder. Åkerström. Men han har inte tillräckligt kraft och lyfter ner pucken för ny möjligheter och styrs den i mål! Ja, först den här så slarvar man, får inte ut pucken. Åkerström lyft. Jansson, enkelt av alla den där via sargen. Komarek fyller på, Komarek spelar i mål! Komarek och Jansson i pucksamarbetet. Ekman Larsson. Nu måste man ju plocka Rosengren, det är bara 1:20 kvar. Två mål måste in. Olhaver hittar med den där passen till Ekman Larsson som spelar. Och vi har mål! Vilken vacker upprullning från Tingsryd! Olhaver som hittar med den öppnande passningen för Ekman Larsson i fart. Kylig också när han spelar. Komma till en möjlighet. Lagerberg. Olsson, bara 3 sekunder kvar. Västerås kommer att reda ut det här. Och jublande scener, fjärde raka segern för Västerås som håller undan.